Hej hej och välkomna till en ny video på min kanal ska vara. Och idag så lirar vi lite NL18 säsongsläge med AIK i SHL som egentligen är just nu. Johan hade skrivit till mig om lite förslag så här med att vi behöver bättre backar nu när vi är SHL. Och det stämmer väl, det gör det. Och han ville att vi skulle värva D. Gunnarsson här, 25 år. Potential medel, sjunde back. Ja, det är nice liksom, ett år. Envägs, ja, vi erbjuder hans kontrakt. Han var ändå 67-ratad, han kommer nog passa bra i SHL. Så är det. Sen ska vi kolla på lite andra spelare, för även Erik hade skrivit lite, och sen har Johan skrivit mer också. Så är det. Vi ska gå in där, spela övergångar. Och sen så ska vi föreslå byte här. Där hade vi Brynäs. Då går vi till Erik då, för han vill ha Ryan Gunderson. I Brynäs och vi ska se vart han är. Där har vi han. Vi lägger till han. Kolla vad de vill ha för honom. Visst. Vi kanske kan byta någon back. Mot back liksom. Vi tar till exempel. Hjelm. Fast Hjelm är ganska bra alltså. Färnholm gillar det ju. Ja. Han har Claesson. Han kommer nog inte använda så mycket. Han är inte så hög rating. Ganska ung men. Inte så hög rating. Vi testar föreslår vi. Antagligen så kommer de inte gå med på det här. Okej, de accepterar. Visst, han är ung och så, men nu, Gunnarsson är 32, så det är nog nice liksom. Jag försöker göra så mycket som ni vill. Ni får inte glömma att tumma upp den här serien om ni vill ha mer mer videos på den här. Det gick ändå hyfsat förra gången. Så är det. Och sen har vi, kolla kedjorna nu. Jag antar att han kommer skriva på backen vi skickar kontrakt till. Så där har vi han, Gunderson. Ja, han och Hjelm i första kedjan. Färnholm, Max Bom i andra. Och sen har vi båda Erik Norin och Windlert där. Så vi kanske skulle byta ut Windlert mot någon. Och då kom ju även Johan med lite mer förslag. Så varför inte? Han kom ju Rahimi alternativ Mellart i Färjestad är också bra. Så vi får kolla. Hade han skrivit till mig så vi kollar väl. Rahimi, har vi han någonstans? Mellart har vi där i alla fall. 28-67, det är nice alltså. Vart har vi Rahimi någonstans? Rahimi, han finns inte. Gå här. Backa, missar jag Rahimi? Jag hittar ingen Rahimi, jag hittar bara Mellart. Kanske inte ens är Rahimi. Mikael Lindqvist, han skulle inte vara dum. Nej, det finns ingen Rahimi i Färjestad, Johan, tyvärr. Så är det. Men vi kan försöka ta in i alla fall Mellart. Tänker jag. Vi lägger till han där och så lägger vi till Hjelm vill jag kvar. Gunnarsson vill jag kvar. Så vi erbjuder Windlert. Vi kollar om de vill ha Windlert. Antagligen så vill de ha någonting mer. Nej, de accepterar det där, så vi går plus på det där bytet också. Visst, vi får en liten äldre herre, men vad gör man inte? Vi fick en bra back liksom. Så här kollar vi kedjorna. Det ser ut så här just nu. Mellart och Gunderson i första kedjan. Därför kommer jag byta så de får spela i andra kedjan. Hjelm och Färnholm första, Norin och Axbo med tredje och Gunderson och Mellart i andra. Så kommer det se ut. Spännande. Spännande. Ja, vi hoppar väl in. Simulerar de två första perioderna, hoppar in och spelar den tredje. Vi kör ju på världsklass nu. Så är det. 0-0 efter första och 1-0 till Skellefteå efter andra. Ram är det som står, Robin Ram. Så är det. Vi hoppar in, Robin Ram kanske inte heter. Jag vet inte om det är AIKs Ram eller vad det är, jag vet inte. Men så är det i alla fall. Nej, det är våran, han gjorde ju mål på dem. Det var ingen. Jag tror jag kom på, eller stod det att han var assisterad. Jag vet inte, jag glömde kolla. Jag läste bara Ram och så är det. Nej, vi får se här nu då. Om vi kan få med oss någon vinst från den här matchen. Jag hoppas det. Kammen vinner första teckningen, ish, i alla fall. Nu har vi lite starkare backar, större backar. Inte i första kedjan dock, men de kanske kommer dit sen. Eriksson är bra. Och det är bra första skott, returen Hjelm där. Bra där, Anton Holm. Upp till Kramarosa, Kammen. Kammen kom förbi, skjuter skottet också.
Bra där av, vem är det här? 15. Vi lägger in den i alla fall. Och pucken åker ända hem till våran zon. Och ram ute. Eriksson. Shit, han får komma förbi hjulet som helst. Och det är skott. Returen bort med pucken. Söderlund. Ah shit, Eriksson. Bra räddning av Ram. Det var våran Robbie Ram som stod. Men vart han är nu? Jag tror inte han är kvar i AIK. Kammen. Antorp är det som tar teckningen. Bra kedja inne nu. Riktigt bra. Åh, Mellart. Ja, nu får vi testa de nya backarna också. Spännande. Bra där av Antorp. Vi kan jobba på den där. Ja, Andersson. Bort med pucken. Långt utanför. Sandberg jobbar upp pucken. Sandberg åker in till zonen. Viker ut. Skjuter och målvakten Ortio har den där pucken. Ja, hyfsat skott ändå måste jag säga. Hyfsat skott. Åh, bra där av Brickell som jobbar ihop fatt AH, men får tyvärr inte pucken. Och då kommer Mellart, han är stor. Han är riktigt stor. Bra där. Tvingar till skott på Skellefteå-spelaren där. Och då kommer Mellart också, plockar upp den där. Mellart, jäklar vad stor han är. Tror inte han var så där stor. Men han är inte så snabb heller. Mellart. Åh, det är en bra räddning av Ram. Det är bra passning som hittar in till Skellefteå-spelaren där med Ram. Står på rätt ställe och kan plocka den där. Ekar då. Viker in honom till planen. Ekar. Siktar mot krysset. Målvakten räddar den där också. Släpper den där faktiskt. Axbom då. Nej. Skellefteå. Bratten då. Norin. Försöker pokchecka bort den. Pudas. Bratten. Bra räddning av Ram. Axbom plockar upp. Blir av med den också. Tätt efter Lindholm. Ja, ah, shit. Ekar. Bra där Ekar. Offrar sig för laget. Tar en puck för laget. Bratten. Bratten. Kommer inåt i planen. Blir av med pucken. Bara för att jag ska hålla på och försöka dribbla. Kommer det en hetta. Lägger ner den i zon. Norin försöker jobba på den där. Missar pucken. Då får Tellin komma. Trycker till. Tellin då. Kan han vinna tillbaka den? Tellin vinner tillbaka pucken. Ekar. Tillbaka till Tellin. Tellin kommer in. Tellin. Skjuter utanför. Och just det, Tillin är inte back. Det är Norin där. Har den pucken. Åh, det är Ekar. Plockar, vinner tillbaka den. Förlorar mot Hetta. Hetta lägger ner en zon så de kan åka på byte. Och lite sånt. Där ja, Ekar. Kontring nu då, grabbar. Vi har Antorp där. Marklund var det, inte Antorp. Antorp nummer 10. Skjuter utanför. Tillin då. Vinner faktiskt tillbaka den här pucken. Kommer in. Letar backhanden. Vi vinner en gång tillbaks pucken. Hjelm. Trycker till. Vinner. Eller. Det vart ingen jättebra fan. Man missar tackling. Eller pokchecken. Och där kommer Marklund och räddar i sista sekunden. Åh, shit. Marklund passar också bort på pucken därefter. Vinner tillbaks den en gång till. Blir av med den strax därefter ändå. Siles passning. Pettersson. Helt öppet. Skjuter. Skott utanför. Oh, shit. Mycket som händer nu. Ellis. Vi får försöka bort. Bra. Kom igen nu, Gnaget. Nu har de bra press. Bra där till Lin. Lindholm. Olsson. Det är en bra passning. Ram med räddningen. Pettersson. Åh. Ram räddar den också. Det börjar bli lite tid kvar nu. Och då är det mål. Det där är så bullshit. Det är bullshit alltså. Det är... Skellefteå är ett bra lag visst. Men alltså. Ja. Nej. Jag orkar inte lägga mig. Vi vinner den teckningen. Kom igen nu, Gnaget. Det är 2 minuter kvar. 1:20 var det till och med. Ännu mindre. Lägger ner den. Skjuter. Ortio plockar den där ganska enkelt. 58 sekunder kvar av matchen. Vi kanske inte kommer vinna den här. Men vi kanske kan försöka få in ett mål. Så har vi en liten chans i alla fall. Jag vill inte riktigt plocka målvakten heller. Jag är lite kinkig med att plocka målvakten alltså. Då kommer faktiskt Skellefteå här. Eriksson. Skjuter och då Ram. Vad håller du på med, Ram? Du är värdelös. Vi måste hitta en ny målvakt. Han är helt värdelös. Han kan inte ens greppa en puck. Snälla. Två sådana där mål där han har haft dem på sig. Och sen glider den in så här sakta. Det där är alltså bullshit. Det är så bullshit. Nej, det där är jag. Ja,
Nej, jag gör så här. Det är 33 sekunder kvar. Simulera resten av matchen. Vi har ändå fått stryk. Då kan vi lika gärna hoppa in i en annan match. För att 4-0 där. Ram, du ryker nu. Alltså, det vet du. Vi hittar en annan målvakt. Självklart, vi fixar det. Värva free agents. Nu ska vi se här. Vi värvar Vanek. Varsågod. Vi ska ha målvakt. Har vi någon bra? Vi tar inte samma som sist gång. 38 år, jäklar. Ska vi ta den här killen? Nej. Bernard Lundberg. Och så ta den här killen då. Ja, fint skägg. Varsågod. Du åker på ett kontrakt. Malmö har förlorat 3. Nice, Gagne antar. Nice. Får vi lite nya spelare. Jag är mycket glad att jag accepterar erbjudandet. Acceptera och acceptera. 4 nya spelare in i truppen inför Malmö match här. Malmö har 3 förluster. Vi har en vinst, en förlust, en vinst, en förlust och en övertidsvinst. Tror jag det är. Ja, vi vann på straffar där. Så är det. Så vi ska kolla kedjorna här. Vanek, så här ser kedjorna ut alltså. Ja. Visst, det ser bra ut. Inte han center egentligen. Nej, han är vänster forward, okej. Då är det chill. Jag är höger forward, höger forward, höger forward. Vänster forward. Byter med Thelin och så tar vi upp Bratten där. Orkel där, så. Och så flyttar vi upp Sandberg där. I andra kedjan, så gör vi. Kanske lite overkligt, men jag blev lite arg där bara. Lite trött på NHL. Det alltid ska vara sådär bullshit som det är. Vi leder med 1-0, det är Brickell som har gjort målet. Första målet i SHL, nice. Vi simulerar andra, så 2-1 till Malmö som har vänt matchen. Och då lär vi hoppa in och ta tillbaka den här matchen. Hade inte vi Malmö sist? Jag vet inte, jag för mig det. För mig det i alla fall. Men det kanske är helt fel, jag vet inte. Men det kan nog stämma. Oj, kan nog stämma. Kom igen nu, Ragnaget. Kan vi ta 2 poäng i den här matchen i alla fall, så vore jag glad. Vi hoppar in i powerplay också, det är trevligt. Sen hur lång tid det är kvar är osäkert, men kul med powerplay. Det var inte många sekunder kvar, men det är riktiga sekunder, så det är lugnt. Pokecheckar ut pucken, en gång till. Vanek eller vem där, vet inte. Åh, Mile, bra där. Antorp. Vi vinner den där. Upp till Antorp. Kammen. Kammen kommer in. Kammen kommer in. Kammen skjuter. Alsenfelt räddar och det är 7 sekunder kvar av powerplay. Snabb teckning nu och skott direkt. Så här har vi gjort mål för Sandberg. Vinner han teckningen. Han brukar vinna teckningarna, så det gör han den här gången också. Gunnarsson med skottet. Sandberg kommer i vägen. Studsar på hans skridsko och ut. Och så kommer en sån här passning. Och då kommer Malmö-spelaren helt öppet här. Bra där. Storm tror jag han hette. Bra där Hjelm som vinner tillbaka den. Passat bort den. Åh, vilken. Åh, det där är bullshit. Det är så bullshit NHL. Ni fattar inte det. Åh, vad arg jag blir på det här spelet ibland. Åh, ja, så är det ibland. Det finns ingenting vi kan göra. Det började ju bra sist gång i alla fall. Sen välkommen till verkligheten, Lukas. Så är det. Skjuter och det är en räddning där. Vi har vår nya målvakt in i alla fall, tror jag. Det glömde jag kolla, men jag tror det. Hjelm vinner den där. Jesper Bratt då. Bratten. Bratten skjuter och det är utanför. Jo, tyst på det. Hjelm missar tacklingen. Då kommer en kontring här. Och då är det en räddning där av målvakten. Äntligen blev det en räddning. Så igen. Vanek då. Vad ska Vanek hitta på? Vanek. Letar skottläge. Får ett läget skott också. Farligt. Vanek kan ju lite för bra. 3-1 alltså. Det kommer bli tufft att vända där. Självklart det kommer bli tufft. Men det finns en chans alltså. Vi har chans. Vi skulle nog kunna göra det. Åh, vilken propp han åker på där. Vilken propp han åker på. Mellart.
Vinner tillbaks pucken, blir av med pucken också därefter för att jag passar in i sargen. Och då kommer Forsberg. Oh shit. Ta bort pucken. Bra där, Holm. Håller i. Lägger ner till Anton Holm. Holm då. Åker. Holm. Målskytten. Skjuter i mål! Där Anton Holm visar. Där ja. 3-2. Vi är med i matchen igen. Den sitter där den ska sitta alltså. Anton Holm. Riktig målskytt som sagt. Kan det vara hans första mål i SHL? Kanske. Hans tredje mål i SHL alltså. Det är nästan så många mål vi har gjort. Sjukt. Nej, han är väldigt effektiv, Anton Holm, i målproduktionen. Så är det. Mellart. Sidled. Bra det, Mellart. Nej, så kommer det. Målvakten och... Oh, den är nära på att glida in i målen då. Tyvärr blåser domarna av till Nicing. Kunde inte målvakten bara plocka den där? Det var ju lugnt alltså. Kom igen nu, Gnaget. Kammen, vinn den här nu då. Kammen förlorar teckningen. Kammen förlorar teckningen. Pokcheckar. Få upp den här till Thelin. Thelin. Kommer in. Kammen. Skjuter. Åh, det är en väldigt nära. För målvakten får den där på typ ytterplocken. Eller alltså på kanten på plockhandsken som studsar vidare. Åh, det är bra gjort av Malmö Gort. Spelaren. Kammen då. Är beredd på kontring. Han har någon i ryggen som är väldigt jobbig. Jäkla snabb han var. Forsell var det. Riktigt snabb var han. Trycker till. Thelin får tillbaks pucken. Förlorar den. Och tur att de passar hem där. Annars hade det blivit farligt. Forsell då. Väldigt duktig på att åka skridskor. Han ska vi nu kolla upp sen. Han hade egentligen tackat nej till. Och vilken passning. Av Forsell där. Och Gortz skjuter. Men målvakten räddar. Nu börjar det bli ganska lite tid kvar här. Nej, visst, det finns tid att göra ett mål liksom, men... Skjuter, och det är bra räddning av målvakten Alsenfelt där. Och ja, vi börjar komma tillbaka i matchen. Vi börjar komma tillbaka. Skydden funkar nu i alla fall som de ska. Så det är skönt. Sandberg då. In i den här teckningen till Gagne. Gagne skjuter rätt på Brickell i höften där. Det var nog inte skönt det där. Vilket jäkla slagskott. Gagne då. Fernholm. Och då är det skott utanför där. Skott utanför. Åh, oh, det är en bra passning. Storm. Vi lägger upp den där. Bratten då. Plockar upp den. Bratt blir tacklad i ryggen. Gagne jobbar på den där. Malmö spelar kom förbi. Men då kommer Mellert där och vinner tillbaka den där. Fanon var det, inte Mellert. Sandberg då på kontringen. Sandberg kommer inåt. Åh, oh, vilken propp han åker på. Men Bratten plockar upp pucken. Bratten håller i. Bratten försöker släppa bak till Gagne där, men det är alldeles för löst. Och då kommer en kontring här som Gagne jobbar på. Rosdahl. Åh, skott, och det är räddning, och då är det returen. Varför alltid på såna där returer? Åh, det är 4-2. Där var nog matchen tyvärr körd. Finns inte jättemycket jag kan göra. Det kanske är för dålig för att köra på den här svårighetsgraden. Vi får byta till proffs igen, tror jag. För att jag tror inte jag är så duktig på NHL än så länge. Visst, jag spelar NHL ibland, men det är inte så mycket. Jag spelar typ en, kanske två gånger per vecka liksom. Och det är bara när jag spelar in. Jag sitter inte och spelar off-cam. Det kan hända ibland om man ska möta någon polare eller något sånt. Men nej, det händer inte ofta. En gång per år kanske typ. Och vilken passning, bra räddning. Bra pass, tackling menar jag. Jakobs då. Jakobs bryter in i planen. Jakobs ut och skjuter. Marklund. Hjelm. Gunnarsson med skottet. Studsar på spelare. Nej. Kommer en kontring där. Hjelm. Bra av Hjelm. Bra gjort Hjelm. Inget mål till. Och alltså det är bullshit. Alltså det här spelet. Jag blir arg på riktigt. Varför tar inte målvakterna de där? Det är en lös puck. Han nuddar den knappt och den glider in. NHL är bullshit. Det är spel fullt av bullshit alltså. Jag blir arg på riktigt. Anton Holm. Håller i. Anton Holm. Ska han göra till mål? Det gör han inte, för att deras målvakt kan ju ta den där puckarna. 13 sekunder kvar. Ja, jag kommer byta till proffs igen bara så ni vet. Jag fixar inte det här. Jag blir arg på riktigt. Det är, alltså det är fullt av... Jag blir... Varför kan inte min målvakt ta de där puckarna som glider längs backen liksom?
Bra räddning i alla fall. Och där är matchen slut och vi får stryk med 5-2 hemma mot Malmö! De... Sopor! Ni är så värdelösa ni! Nu förstår jag varför jag inte spelar den här serien på ett tag förut. Sen kommer jag tillbaka och spelar bra. Kanske skulle Bo göra samma sak igen. Djurgården kommer inte spela idag för det är ett derby. De lär lugna ner mig och nu är jag arg. Vi ligger på en 10:e plats. På riktigt. Vart ändrar man svårighetsgrad? Regler. Allstar. Vi ska köpa proffs. Så, nej. Inte ångra. Spara för va. Vad gjorde jag nu då? Nu håller jag på och trycker avbryt. Så. Och så ska vi kolla på den Forsell. Vad han kan gå för. Så är det. Lägg till. Nej, vi ska inte byta mot Karlskoga. Vi ska byta mot Malmö. Ska vi kolla var Forsell är någonstans först. Storm. Hittar ni Forsell någonstans där? Alltså han är bra. 35 år visst, men han är 70 rating så det är bra. Det är bättre än vad vi har. Fast vi skulle mer behöva en center alltså. HV, har de några roliga spelare? Färjestad. De har vi för sig kolla med, inte centrar. Oskar Sten. Gammal AIK-are tror jag. Nej, det kanske inte är han. Jag vet att vi hade någon som heter Sten. Visst. Nej, de hade inte så roliga centra faktiskt. Frölunda då. Centra, jajamän, det var vi redan på. Här har vi en spännande. Lille Andersson. Elias Andersson, ja. De vill ha ganska mycket på honom. Men om vi gör sådär. Och så buder vi med. Ska vi ge dem Almtorp? Jag antar att de inte godtar det här. Nej. Alla spelare. Gagne vill de ha Gundersen. Nej, de där ska vi hålla. Mellart, Gunnarsson, Sandberg, Hjelm. Alltså, Kramarosa. Visst. Går de inte med på det här? Det kanske är dumt av mig. Visst, vi har tagit innan, men... Nej, då struntar vi. Ta bort och så går vi vidare. Okej. Brynäs då. Om några roliga centrar. Nej, inte jätte. Inte jätteroliga faktiskt. Det går inte så bra för Karlskoga där heller. En vinst, 5 förluster. Vi har lite bättre där. Vi har en vinst, en övertidsvinst och 2 förluster. Så i och för sig vi har en match mindre spelat, visst. Men vi kommer inte få sådana stats ändå. Skellefteå. Har de några roliga centrar kanske? Holmström, 21 år. Kan man kolla så här, stats och sånt. Här, klubbteknik 73. Slagskott 70. Ja, varför inte liksom. 5 skott, en assist. Ja. Jag vet inte. Jag är inte så duktig på så här NHL och sånt. Och värva därifrån. Luleå kan vi kolla på. Nej, inte jättespännande spelare. Linköping. Det var en jäkla massa centrar de hade. Kanske kan få låna någon av dem. Vi kollar på den här killen, Karlström. Ganska mycket kraft, ganska decent stats, 81 acceleration, det är en snabbhet, disciplin 81. Ja. Han ser väl helt okej. Vi kollar. Ja, det jag glömde ändra, jag vet. Max Lindholm. Antagligen inte. Nej, det var det jag förstod. Alla spelare, vad vill ni ha för någonting? Jag antar att när de är gröna, det är då de vill ha dem. Skulle jag gissa på. De vill ju para våra nya spelare. Den här killen kan ni få också. Så, oj. Föreslå. Ja.
Det var ett kanonbyte tydligen. Visst, ni får honom. Vi fick väl en hyfsad spelare vi också. Visst, vi bör två. Fick tillbaka en. Men ändå. Vi sätter Sandberg i första. Anto på sista. Thelin där. Thelin ska vara där. Bratten ska upp. Bekell ska upp. Nej, Bekell får spela i tredje kedjan. Och så gör vi Marklund så. Så. Jag vet inte riktigt hur vi ska ha kedjorna. Vi testar, vi håller dem så här tycker jag. Jag tror det kan vara bra. Kedjor faktiskt. Kanske. Jag blandar ut lite bra spelare så. Men jag får tacka för att ni har kollat på den här videon i alla fall. Glöm inte att tumma upp och prenumerera. Så kommer vi se oss i en ny video. Så kommer imorgon. Så får ni ha jättebra med oss länge. Hej då.